Hon står med jackan uppknäppt över den vita tävlingsdräkten. Eva Dahlberg, längdskidor, Östersunds SK. Eva på längdskidor mot målgången. Jag föddes i Göteborg och sen flyttade vi till Jämtland. Mamma och pappa är härifrån. Det finns snö och vinter. Både mamma och pappa gillar att åka skidor. Så fick jag mina första skidor när vintern 88-89, runt 2,5 års ålder. I mål omgiven av funktionärer. Det bästa med längdskidor, man får vara ute i naturen. Man får träna hela kroppen. Man får styrka, balans, koordination och så får man träna upp flåsen. Man blir pigg och glad och man mår bra. Då så sover man bättre på nätterna. Eva får en värmande jacka på sig. Att vara med i en förening, det är... Man får känna gemenskap. Man är glädje. Ja, träffa andra människor. Som vill samma, utöva samma sak. Även om man inte känner människan man möter i skidspåret så hejar man ändå. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.